Vi stänger dörren, låser huset, lägger nyckeln i sitt skåp, packar bilen för en helg, GPS är laddad och klar. Du säger norr eller söder, jag svarar där vädret är bäst. Vi lämnar gården bakom oss och åker mot solen där den skiner som mest. I vår husbil, friheten, ingen schema, bara vi. Anne och Stefan, vägen fram, nya drömmar för varje mil. Vi pausar gården, låter den stå ett tag. I vår husbil, frihet. Välkomna till en ny video och blogg. Idag är det den 16 juli. Och just nu befinner vi oss i Göljahult igen, uppe i Blekinge. Vi var och firade 2 av mina barnbarn igår, som fyllde 15 och 12 år. Och nu sitter vi utanför husbilen här och dricker lite kaffe i en fantastisk morgonsol. Det kommer att bli jättevarmt idag. Men vi ska sitta i husbilen i princip hela dagen, höll jag på att säga. Ja, det tar 3 timmar. 3 timmar ska vi åka. Vi är på väg till Danmark nämligen. I ett par veckor. Och ska filma lite där när vi är där. Första veckan vet jag inte hur mycket som blir filmat, för det är ju den årliga familjeferien som vi alltid har i Danmark. Så det blir första veckan och den startar imorgon. Och så är det en vecka och sen ska vi åka runt lite i en vecka. Och där har vi inte bestämt någonting. Men häng gärna med på resan och prenumererar du inte på kanalen så gör det, så kommer det lite filmer lite när och då. Nu är det inte säkert att jag hinner släppa varje söndag under sommaren. Det beror på om jag har något som jag kan släppa. Vi är ju rätt mycket hemma på gården också. Det kan bli lite tjatigt. Men händer det något så filmar vi. Men som sagt, häng gärna med på denna. Du kan ju säga att du var fiske igår kväll. Ja just det, vi var fiskade igår kväll faktiskt. Jag och mitt allra yngsta, inte allra yngsta barnbarn. Jo, i denna familjen. Ja. Näst yngsta. Albin, och han fick sin första abborre på Kaspö på spinn. Han var glad som en filbunke. Så han vann vår fisketävling. Jag fick också en abborre och Matilda fick en abborre. Och Affe fick inte någon. Men Albin fick den största, så den filerade jag upp till honom. Så den ska han äta till frukost nu är tanken. Men som sagt, vi dricker lite kaffe här först och njuter av morgonsolen. Och sen börjar vi vår resa mot Danmark, så häng gärna med. Packat för lite ledighet, bilen är nästan för full. Kaffet är varmt i muggen och tanken är lätt som guld. Vi rullar fram på vägarna, du lutar dig mot min hand. Det känns som om dagen redan har valt oss till sitt land. Och solen står högt på himlen, över bron vi kör förbi. Jag känner det i kroppen, Nu är vi på väg, så skönt det ska bli. På väg till Danmark, på väg till Danmark. på väg till Danmark. Solen skiner över oss. På väg till Danmark, på väg till Danmark. På väg till Danmark. Träffa Vår danska familj. Då har vi landat i Danmark. Ja, vi har varit i Danmark en stund, men vi har varit hemma hos Stine och Jonny och hälsat på lite. Hon har ju fyllt år så vi var överlämnade en liten present. Och nu har vi landat Hundestedt, strax söder om Hundestedt. Det tillhör väl Hundestedt egentligen, men det heter Lynäshamn. Ska vi vända på kameran här. En liten båthamn, eller liten och liten, den är rätt stor. Jädra massa båtar. Och här borta är mycket serveringar ut mot havet här.
Det är ju Roskilde fjord här som detta ligger vid. Jättemycket restauranger och knöka fullt med folk. Så det blir riktigt fint. Oj, nu hade jag zoomat. Så vi ska lägga här en natt. Vi hade väl inga större förhoppningar att få någon plats, för klockan är nu 6 var när vi kom hit. Och då brukar det inte finnas plats i båthamnar då när man kommer så sent. Men det fanns många platser faktiskt. Vända igen här. Det är mellan de här vita. Här är lite sneda platser. Är det. Står en husbil och en van. Det står en van där uppe. Och sen står vi där. Men det var bara att köra upp och klossa, så inga som helst problem faktiskt. Vi backade in så vi fick lite skugga, för det är kokande varmt ute kan jag säga. Så det är för hundens skull och för vår egen skull så backade vi in så vi fick skuggsidan. Tyvärr så är ju solnedgången där åt det hållet då. Men då får vi väl flytta runt och sätta oss på andra sidan. Och idag blir det invigning av vår nya grill. Royal Camping. Bordsgrill med 2 brännare. Har jag visat i en tidigare video. Så ser den ut. Och det roliga är nu att jag kan använda mitt gasoluttag på bilen. Så det blir perfekt. Så vi ska gå igång och grilla och lite så vad det lider. Men nu har vi precis landat och kommit på plats. Så nu får det först bli en liten dricka. Får vända så frun kommer med mig. Och hon, vad tar du för någon? En öl. En öl. En sommaröl. En själden ting, men jag tar en öl. Ja, en Sunset heter den va? Ja. Sunset, Tuborg, sommaröl med lite citrussmak. Och jag tar en liten komma fram whisky. Skål på er och välkomna till Lynäs hamn. Åh, det var skönt. Vi har suttit rätt många timmar i bil idag. Vi har kört 30-35 mil. Ja. Någonting sånt. Ja. I 28 grader värme. Men det har ju inte varit farligt för det är rätt skönt i bilen. Så det har gått alldeles utmärkt. Så här ska vi lägga till imorgon en natt. Det kostar 233 danska och det inkluderar då el om man vill ha det. Jag tror inte det går att välja bort. Och sen inkluderar det toalett och duscha och lite så. Smidigt. Det är Tallyweb, man skannar en QR-kod. Så det är Tallyweb man går in och betalar. Jättesmidigt, så får man en kod på mail. Och man fick det även på på Tallywebs sida där du betalade då. Och så slår man pinkoden så öppnas bommen. Så det blir gott. Och imorgon ska vi vidare till Annecenord och så ska vi hjälpa Inge och Kjell där och fixa deras robotgräsklippare. Men först nu ska vi sitta här och koppla av lite och dricka vår komma fram dricka. Och så återkommer vi när vi börjar grilla. Då ska vi inviga grillen. Jag har köttabiten under här. Lägger vi på den här. Nu har jag bränt av den innan så att den var ju helt ny. Jag har bränt av den nu så det luktar ju alltid lite nytt när man börjar första gången. Ja, men då kör vi på den och det fina är ju här som jag säger, nu kör jag grillning. Nu har jag bränt av bägge naturligtvis, men nu kör jag bara högerbrännan. Och sen min tanke är att ge den en fin yta. Och så lägger jag över den på vänster sida och så kör jag indirekt grillning så den får gå färdigt. Till 70-72 grader. Det är fläskkött så då kör vi det. Ja, vi återkommer när det börjar närma sig. Då har vi grillat färdigt den här köttbiten. Har fått en fin god yta. Men temperaturen är bara uppe i 64 grader och jag vill ha upp den i 70-72.
Så att nu får den ligga på indirekt grillning där. Jag kör den sidan fortfarande. Det är ju lite bränt som ni ser, men det tar vi bort imorgon. Inga problem. Så nu får den ligga där och vila till sig på indirekt grillning. Så den är uppe i 70, ja, som jag sa, 70-72. Det blir kanon. Och vi har en fantastisk kväll. Alltså mycket folk fortfarande på uteserveringarna. Vad jag kan se så är det knökafullt där borta på den uteserveringen. Och det har kommit in båtar hela tiden. Och jag tror att vi kommer att få en väldigt fin solnedgång där borta. Vad tiden lider. Och då får vi flytta ut stolarna på andra sidan husbilen. Men det har vi inget emot. Det blir jättebra. Men nu ska jag bara fixa till allt annat och så dukar vi och så ska vi käka. Så då är vi färdiga att käka. Då har vi den grillade ytterfilén. Alltså inom citationstecken ubenade kotlettraden heter det egentligen. Och det har jag sagt tidigare i video. Det behöver jag inte tjata om. Sen har vi våra egna nypotatis hemifrån. Lite keso, lite blomkål, lite goda kryddor. Och frun sitter. Men lite broccoli har vi också. Den har jag gömt under där, men jag tycker om broccoli. Och där finns en broccoli någonstans där nere. Så är det. Så nu ska vi bara sätta oss och käka lite ikväll. En fantastisk kväll. Och nu blir maten kold. Mycket kallt. Den blir kall. Ja, maten blir kall. Nej, men som sagt, vi brukar inte filma när vi äter utan vi gör så att vi avslutar dagen här och så syns vi i gryningen. Och då drar vi först till Annisenå och sen ska vi dra mot Udshult. Nej, Udsholt. Udsholt. Och där ska vi vara en vecka. Där får jag se hur mycket jag filmar där. Men det blir lite filmat. Jag får kolla med alla som är med. Det är hela danska familjen. Och alla vill kanske inte vara med på YouTube. Så att vi kollar med vilka som var med. Eller som vill vara med. Och så filmar vi ut efter det. Så bara häng på. Det kommer mera vad det lider. Men vi syns i gryningen. Ha en riktigt god nattsömn. God morgon, god morgon. Idag när vi vaknade var det väldigt fint väder till en början. Men sen har det börjat mulna på. Lite moln nu. Det ska ju bli lite sämre väder faktiskt idag. Och hela helgen faktiskt. Sen blir det bättre i början på nästa vecka. Men jag tänkte jag kunde ju filma lite från själva ställplatsen. Här är ju då där man kör in. Så är bommen där. Och så här har man ju då där man scannar koden. Och så kommer man in som jag sa tidigare där i Tallyweb. Och så betalar man. Och så får man en kod som man slår in på den övre dosan där. Här utanför är ju också då gråvatten och spillvattentömning. Det är ju gratis då. Det behöver man då inte bo på ställplatsen för att använda. Utan det kan man använda ändå. Och spillvatten där, gråvatten där. Och så har man vatten här. Den är väl sådär att använda kanske om man ska fylla färskvatten. I och med den är vid toaletten, man vet ju inte vad det har varit. Här har man lite suppe. Och sen har man faktiskt vatten här istället. Som man kan använda. Den är ju bättre.
Vi har faktiskt vatten även vid vår ställplats. Och här är toaletterna. Det är likadant, man får koden och det är samma kod till toalett och duscha som till bommen. Och där har vi damernas. Det är 3 duschar och 3 toaletter. Och här är herrarnas. Väldigt fint kan jag säga. Jag brukar inte filma inne på toaletterna. Så att, men det är väldigt, väldigt fräscht. Så att rent och snyggt. Det är så man vill ha det. Och sen kan man gå ner här. Vid sidan om så har man lite serveringar och restauranger. Och så kommer man ju ner i båthamnen. Här är även en liten lekplats för barnen. En sån här hoppkudde och lite sånt. Här har vi en servering. Nu är det ju på morgonen här så att det är ju inget folk där. Jag tänkte vi kan väl gå ner och titta lite på båtarna. Fiskar ju barnen krabbe. Det är ju populärt. Fiska småkrabbe. Här har vi ju en av bryggorna, men det är ju mängder med båtar som ni ser. Här är en båt på väg ut där. Ja. Fantastiskt fint. Och där på andra sidan har vi ju ställplatsen. Och där står vi. Här har du ju då också serveringar. Där är vi Lynäs matbar. Det var fullt med folk igår kväll. Och orangeri. Här är riktigt mysigt faktiskt. Så det kan varmt rekommenderas. Ställplatsen i sig är väl inte jättesexig, själva området där man står. Det kunde man gjort mycket, mycket bättre. Men helt okej. Men som jag sa innan, det sanitära är ju helt otroligt fint. Jädra fräscht är det faktiskt. Men ja, som sagt. Det kunde varit lite trevligare just på själva ställplatsen, men helt okej för en vistelse en natt eller 2. Så nu ska vi packa ihop oss och dra oss mot Annecy-Nord. Vi ska upp till Inge och Kjell och hjälpa dem med deras robotgräsklippare. Jag kommer inte ihåg om jag sa det tidigare i videon. Men vi ska åka upp där och hjälpa dem. De har klippt av begränsningskabeln där ju, när de klippte häcken. Så den ska vi laga. Och sen ska vi dra till Utsholt. Det sa jag igår. Där vi ska vara en vecka med familjen. Så det ska bli trevligt. Så vi återkommer när vi har någonting och filma. Helt enkelt. Ni får ha det så gott så länge, så syns vi. Då har vi varit i Annecy-Nord och på väg mot sommarhuset i Utsholt. Och vi är snart framme. Vi har 1,6 kilometer kvar. Vi har ju varit och fixat robotgräsklipparen. Det var inte begränsningskabeln som vi hade köpt med oss grejer till, utan det var strömförsörjningen hade man klippt av. Men nu är det fixat och den är igång igen och fungerar alldeles utmärkt. Så nu rullar vi in, nu är vi i Smidstrup. Och här har vi varit innan. Känner vi igen? Jo, men det har vi. Nu ska vi vänster här. Och så. Ja, just det. Så nu har vi 1 kilometer kvar till huset. Här är sådana här små mysiga byar överallt. Men säger du 3 kilometer? 1 kilometer sa jag. Ja, inte 3. Ja, vi återkommer när vi kommer till huset. Ja, då har vi 300 meter kvar. Som ni ser så är det rätt mulet
framför oss. Och det ska ju komma ett jädra åskoväder här nu ikväll och i natt. Och sen ska det bli bättre. Så det är bara att gilla läget. Det kan man ändå inte påverka. Men det ligger ju precis intill denna vägen och den verkar vara rätt så mycket trafikerad faktiskt. Det ska vara ett stort hus så det är nog svårt att missa. Här inne har vi det. Till vänster är det här gigantiska huset här. Detta. Här ska vi vara en vecka. Och här fanns ju plats att parkera i alla fall kan man väl säga. Ställ dig in till kanten där. Ja, det fanns gott om plats för bilarna i alla fall. Så nu ska vi bara packa ur bilen och komma på plats och så vänta in alla andra som är på gång också. Ja, då går vi in i huset. Vi fick tyvärr reda på precis att poolen kommer inte att fungera på hela veckan. Men så är det. Här har vi 2 sovrum. 3 sovrum. Här har vi ett sovrum med en våningssäng och en, kan det vara inom 20 kanske. Här har vi en toalett och dusch. Jag har inte tänt upp här. Här kommer vi in i lilla köket. Och här ska vi nog få plats. Gigantiskt hus. Och här borta då är ju poolområdet som tyvärr inte fungerar. Här varmt är här i alla fall. Det är en bubbelpool där och så har vi en liten badpool där. Och här är bastu i hörnan. Ja, men det är som sagt, det kommer inte att fungera på hela veckan. Kyl, kök, 2 diskvaskar. Och så har vi ett fotbollsspel. Och sen har vi ett långbord som både räcker och blir över. Ja. Och här ute har vi väl en groventré. Och här är tvättmaskin. Och en frys. Och här går vi in i nästa vinkel eller annex. Och då har vi ett biljardbord. Lite socialt umgänge. Så går vi till vänster först. Där uppe har vi ett sovloft. Här kommer jag inte att sova. Vi sover ju i husbilen. Här kommer vi in i denna och då har vi väl en stor toalett här med tvättmaskin och dusch. Här har vi sovvärelse, alltså ett sovrum. Går vi in i 2:an, här är väl också ett sovrum. Jajamän. 3:an, också sovrum. Så går vi in i 4:an, också ett sovrum. Här är tydligen 12 sovrum. Och på den sidan där då, på höger, där vi inte har varit, där är också ett sovloft eller ett loft, vad man nu vill göra där uppe. Leka eller här en liten bar. Trevligt. Går vi in i nästa del så har vi en stor toalett här med dusch. Jättefint. Och här har vi en sovvärelse eller sovrum med dubbelsäng och våningssäng. Här är ett sovrum. Och här är ett sovrum. Och ytterligare ett sovrum. Alltså det är 12 sovrum i detta huset. Vad vi nu ska ha dem till. Det vet jag inte. Man kan ha ett var i princip. Jag vet inte hur många vi blir, men vi är runt 12-13 skulle jag kunna tänka mig. Ja. Vi kan väl gå ut och titta lite också. Här är ju en uteplats och den är ju motsatta sidan mot vägen då.
Så har man ett stort långt bord här och här kommer vi säkert att sitta och äta morgonmad. Och så ett möblemang där. Lite olivträd. Ett schackspel. 2 fotbollsmål är här. Man kan spela lite fotboll om man vill det. Och där borta har vi en bullbana. Och så har vi lite gunge och en rutschkana till barn. Vi har bara ett barn som kommer att vara här. Och det är Loic. Och så en stor gräsyta. Och här är ju lugnt och fint ifrån vägen då som går precis utanför. Och så är här 6 stycken solstolar där man kan ligga och gassa och sola. Under förutsättning att det vädret som är där borta försvinner. Men det kommer det att göra. Det har de lovat i alla fall. Det är i eftermiddag och kväll och i natt som det kommer att bli lite dåligt väder. Men sen ska det bli bättre. Är det lovat hela veckan. Så vi hoppas de har rätt. Men det är ju så med prognoser och väderlek. Det kan sluta precis vad som helst. Men vi gör väl så här, jag ska gå ut i husbilen nu och börja packa ur lite grejer eller packa in i huset. Vi har ju tagit med lite grejer från Inge och Kjell som inte de fick plats med i bilen. Så att nu ska vi packa ur dem och komma till rätta och vänta in de andra. Så häng med på resan så återkommer vi. I vår